Plot. Ett. Två. Kör. Galoppen bit ner hade vi för 10 Ramsbror. Galopp även för 2 Edbjörn, 1 Spilo Dina, 3 Sveinfrost utvändigt. Markförlust även för 7 Fina Stjärnelita. 1 Spilo Dina, 3 Sveinfrost fortsatt utvändigt. Vi har en bit ner i tredje, 13 Alm Vettori. Ur svängen 1 Spilo Dina, 3 Sveinfrost utvändigt. 500 meter, kilometertiden 30,0. Med i ledaryggen 4 Eno Dröm, 13 Alm Vettori. Är där som tvåa i andra spår, tredje ytter, 6 Furerud Stjärna. Tredje pinnen 12 Boligel, 9 Vimse Sindre. Följer som 4 på innen, fjärde ytter, 14 Lyckeproffen. Med i ryggen Edbjörn, vi har där på innen även 9 Vimse Sindre, alltså 11 Melvin. Ledande 1 Spilo Dina. Hon har travat kilometern, gör det på tiden 28,0, har 3 Sveinfrost utvändigt, paret bakom 4 Eno Dröm, 13 Alm Vettori, 14 Lyckeproffen, provar från kön, finns där i tredje. 1 Spilo Dina, 3 Sveinfrost, par längder bakom. Här kommer med snabba kliv 14 Lyckeproffen. Upp som andra ut på långsidan 1 Spilo Dina, andra 14 Lyckeproffen, övriga motståndare just nu en bit bakom. Där ledande 1 Spilo Dina har 600 meter till mål, par längder till 14 Lyckeproffen som är andra. Längre ner uppe som tredje, 3 Sveinfrost. Där som fjärde, 12 Boligel. 1 Spilo Dina där bakom skuggar, 14 Lyckeproffen. Vi har dem här i utgången av svängen. 1 Spilo Dina, 14 Lyckeproffen där på utsidan. De är vid upploppets början. På innen 1 Spilo Dina, 14 Lyckeproffen försöker. Det är 14 Lyckeproffen som har övertag, 100 igen till mål. 14 Lyckeproffen, några längder kort bit kvar, Åsbjörn tängsar dig. 14 Lyckeproffen. Diskvalificerad häst nummer 13, Alm Vettori, Gunnar Ostwald.